Japp. Nu är vi ute och åker skridskor här på sjön hemma. Fin dag idag. Du fixade med spår innan. Just det. Vi byggde ju en spårkälke förra året så den drog vi ut efter trehjulingen nu. Så blir det skidspår här på Lilla Sjö. Men det är inte vad ni ska få se i detta avsnitt. För nu ska ni få se när vi bygger foderhäck till getterna. Precis. Och så är det ju någonting som har krånglat lite här nu på sistone. Det har varit lite kyligt så... Ja, det är batteri till traktorgrävaren. Det sjöng på sista versen. Så det är ju lite, vi är halvtrött när inte den startar så nu blir ett nytt batteri till den också. Får vi se om den kommer starta då. Kika vidare vet jag. Hämtar ner några ekreglar från logen. Så måttas det och mäts ut vart det ska sågas. Reglarna sågas upp till rätta längder. Här sågas det så benen liksom kan kilas ihop. Gersåget är det första verktyget vi köpte när vi köpte gården 2010. Det har använts flitigt under åren då vi totalrenoverat huset och grejat med alla byggnader här hemma på gården. Det blev bra passform där. Bara att göra en uppsättning av ben till nu då. Då var benen till foderhäcken klara. Så sågas virket till som ska hålla ihop benen och hålla höet på plats. Dags att fixa taket i foderhäcken. Gösta är självklart med och övervakar arbetet.
Gick lite fort så David fick göra om och flytta på brädbiten. Dags för mig att svarva ett par, vad ska man säga, pluggar eller dymlingar som vi ska använda för att kunna öppna och stänga taket på foderhäcken. Ja, alltså, jag är ju verkligen en nybörjare på att svarva. Så inga påhopp nu om min teknik, tack. Men ja, har man lite ödmjuka tips så kan man ju skriva det här nedan. Jag skulle verkligen vilja bli duktig på att svarva. Ja, jag har ju länge pratat om att någon gång så måste jag skaffa mig en träsvarv. Och så en dag förra året så kom storebrorsan med denna svarv som han tokfyndat på auktion. Och Gösta kontrollerar arbetet förstås. Här ser du vart mina svarvade ekpluggar eller dymlingar ska sitta. Så får man bonka till det. Se där, ja, det funkar fint. Väldigt enkel konstruktion. Så ska den gamla takplåten komma på plats här. Se där, ja. Så ska det fyllas på med hö här nu då. Ja. Kom då. Kom då.
Grabbarna verkar nöjda i alla fall. Alltså de är ju så söta, våra getter. Så ska det fixas lördagsgodis. Blev en form av Snickers. Jordnötssmör, sirap och strösocker kokas ihop. Cornflexen som ska i sen krossas smidigt i en påse med hjälp av en kavel. Så blandas allt ihop och hälls upp och jämnas till i en form. Chokladen smälls i vattenbad och hälls sedan ovanpå det andra i formen. När det stelnat så är det bara att skära upp i bitar och njuta. Ja, så var det ju då dags att byta batteri i traktorgrävan. Vårt Optima-batteri har gjort sitt i traktorgrävan och vi testar nu ett batteri från Biltema. Först ska det gamla batteriet ut. Och det nya batteriet ska komma på plats. Det är väldigt smidigt med de här batteriklämmorna. Nu ska detta lilla hus flyttas till en annan hage med hjälp av traktorgrävan. Ja, alltså det är ju ingen fin precision precis i traktorgrävan.
Ja, det höll på att gå dåligt, men det löste sig bra. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha det bra. Hej då!